Tjena Radha, Linus här från Let's Fish Movies. Jag har precis jobbat klart några timmar här på morgonen. Nu ska vi byta om till mina vanliga kläder. Så ska vi göra oss till Norrköping för att träffa Fredrik. Där jag ska få mitt straff idag. Så häng med. Sådär, ombytt och klar. Let's Fish Movies tröjan är på. Och vi drar mot bilen. Så ses vi när vi är framme. Let's fish. Ja, fan vad kul alltså. Du hittade hit. Jag gjorde det. Ja, härligt. Tjena. Nu står vi här utanför Ateljé Ekhaga. Utan vi tittar för Norrköping hos Jenny. Så jag har fått äran att ska tatuera mig här idag. Jajamän, som sagt, Linus förlorade ju Biltema-tävlingen. Och straffet var ju att vi skulle gadda våran fina logga på ena skinkan. Så att ja, Linus är redo att ta emot straffet. Så jag tycker vi tar oss in här strax och så sätter vi igång och gaddar. Jag vill bara tacka alla som var med och röstade på vår Instagram också. Vilken skinka jag skulle tatuera mig på. Jag uppskattar väldigt mycket att ni engagerar i våra sociala medier och sådär. Så nu tar vi oss in och så får vi se hur det blir sen. Då är vi inne i ateljén. Ska jag äntligen börja gadda oss snart. Jenny håller på att klippa ut stencilen. Så får du se hur ont det kommer göra nu. Alla säger att det kommer göra jätteont på skinkan. Så. Ja, vi kör. Fy fan, Fredrik. Fy fan. Det känns bra. Det gör inte så ont än i alla fall. Nej, jag får en bit ihop lite. Ajvan. Det är en liten bit kvar. Får se om jag får gadda lite också. Kanske får fylla i. Vad tror du, Linus? Kanske. Ja, han är lite kall, vet du. Jag satt och studerade de timmarna jag satt under nålen. Och sen är det ju, den där är ju bara så att du håller ungefär som en penna, det bara känns okay. Lite, den är ganska lätt och liksom. Men så först lägger jag på lite här. Ja, det kan du göra. Typ om jag ska göra här på M-et. Ja. Ska jag göra typ på mitten? Jag kör över hela liksom, bara kladda in då ordentligt. Så. Ja. Du brukar ju kladda med skinka. Eller hur? Vad du skakar? Nej, det var bara att skippa upp lite färgen. Det där är aldrig gjort alltså. Okej. Och där du ska liksom köra så... Vad håller du på med? Trycker man ner nålen lite och så börjar man gasa runt lite. Gör ondare när han gör. Men det är ju så feg, Fredrik. Ja, men nu har det ju blått överallt. Ja, men då tar du en till servett här. Du är så feg. Ja, men nu är jag ju under inskolen. Det är bra. Kan man doppa lite till. Oj, det här blir ju grymt ju. Det är ju bara hitta liksom... Tack så mycket ära bara. Ja, men sådär, du har i alla fall provat. Men det är, ja. Det är så svårt. Alltså, nu tatuerar du också. Ja. Vi köper en egen bara. Ja, det fastnar bra. Du ser. Ja, kolla. Det sitter. Ja. Bra jobbat. Ja. We'll be right back.
Linus, du är märkt för livet nu. Ja. Du kommer inte undan våra kanaler. Du får inte vara med någon annan heller. Det gick ju bra där, va? Det gjorde det faktiskt. Jag tror det var värre. Ja. Men det är bra att ha den inställningen, för då blir det oftast inte så farligt. Då är vi klara. Så får vi tacka Jenny för ett bra jobb. Tack själv. Vi kommer köra det sista utanför, för Jenny har en ny kund som väntar. Så ja, glöm inte att kika in hennes Instagram, så kommer vi länka här också. Så ja. Jajamän, nu var det klart. Jenny har gjort ett fantastiskt jobb med Linus skinka. Jag är riktigt nöjd med att han har våran fina logga på skinkan nu. Det kan inte bli bättre. Jag är också ganska nöjd faktiskt. Eller ganska, jag är väldigt nöjd ska jag säga. Det är jävligt roligt. Så nu sitter den på plats. Men det här är ett nytt koncept för oss. Att släppa en, som en vloggliknande klipp utan fisket liksom. Så ni får gärna kommentera nedan vad ni tycker om det här upplägget. Om vi ska fortsätta ha straffet för sig eller om det nu blir en vinst och liknande så här. Så kommentera gärna nedan vad ni tycker. Jajamän. Som sagt, gillar ni det här konceptet, tumma upp klippet en extra gång, för det uppskattar vi verkligen att se. Börja gärna prenumerera också. Vi har sett att många tittar på klippen men inte prenumererar, så att tryck gärna på prenumerera-knappen. Så vi får lite fler följare. Och som alltid, glöm inte ringklockan. Då får du upp i telefonen, så fort vi lägger upp ett nytt klipp, då kommer du vara först med att titta på det. Glöm inte kommentera, som sagt, tumma upp klippet. Ses vi nästa gång. Let's fish!